Pif nummer 9. Ska vi ta A. Vi skulle beräkna f' 2. Vi ska börja först med f av x. Det är lika med 2 roten ur x. Eller i exponentform så har vi, eller potensform så har vi 2. X upphöjt till en halv. Då f' x är lika med 2 multiplicerar med en halv. Multiplicerar med x upphöjt till en halv. Subtraherar med 1. Förenklar vi så får vi x upphöjt till negativ en halv. Så. Eller kan vi också omvandla till 1 dividerat med x upphöjt till en halv. Eller ännu mer 1 dividerat med roten ur x. Så f' 2 nu då är lika med 1 dividerat med roten ur 2. Många lärare kanske nöjer sig med den, men många kommer inte göra det. Det finns ett knep i matematik som många vill inte ha roten ur i nämnaren. Så de kan förlänga den med nämnarens värde. Så nämnarens värde just nu är roten ur 2. Så om vi förlänger den så multiplicerar vi med roten ur 2. Både täljaren och nämnaren då. Så får vi roten ur 2. Sen roten ur 4. Så ser ni är roten ur 2. Halv. Jag vet inte vad gjorde de i eran bok. I eran bok räckte att göra på det här sättet. Okej. Men det här är någonting som ni kan ta med er. Om du läser mer matematik i framtiden så du kommer att vänja sig med det här sättet och skriva roten ur. Okej, ska vi titta på B? B säger så här, f av x är lika med negativ 3x upphöjt till 2, så tar jag med 4 dividerat med x. Vi kan omvandla den till negativ 3x upphöjt till 2, så tar jag med 4x upphöjt till negativ 1. Då så, f' x nu då är lika med negativ 3 multiplicerar med 2, multiplicerar med x upphöjt till 2, subtraherar med 1, subtraherar med 4, multiplicerar med negativ 1, multiplicerar med x, subtraherar med negativ 1, subtraherar med, upphöjt till negativ 1, subtraherar med 1. Det är för mycket. Okej? Okay? Negativ 6, x betyder det. Och sen vi har två negativa så blir det positiv istället, x upphöjt till negativ 2. Jag ser att jag har gjort fel här nu då, som ni ser. Och jag har positiv 4 ska det vara där. Förenklar vi ännu mer eller uttrycker vi att det är positiv exponent så har vi 4 dividerat med x upphöjt till 2. Nu är det f' 2. Så har vi negativ 6 multiplicerat med 2. Och därmed 4 dividerat med 2 upphöjt till 2. Så den här är 1. Därför 4 dividerat med 4 är 1. Så har vi negativ 12. Och därmed 1. Så har vi negativ 11.